Blåkläders damkollektion handlar inte om att det ska vara något slags tjusigt, glittrigt fashion som bäst lämpar sig för catwalken. Nej, Blåkläders damplagg är personlig skyddsutrustning med perfekt passform som funkar i alla lägen. Att det sen ändå är de snyggaste plaggen, det får du liksom på köpet. Blåkläder, de tuffaste arbetskläderna på marknaden.